kwigisha ikiremba ni nk'umuntu ariko araroba mu kiyaga kininiya. När man samlar hela alla medlemmar, det är som en stor sjön. Kuko dufise abigishwa batari bakeyi mu mashuri. Vi har ganska många elever i olika skolor. Aho rero dufise uburyo bwo kwigisha ijambo ry'Imana. Genom dem så vi har möjlighet att kunna komma in med evangelium. Primär, sekundär, universitet. Tar Guds ord till primärskolor, sekundärskolor och universitet. Det är därför att vi får nya kristna, nya medlemmar som kommer. Vi tackar Gud för detta. Det finns också ett arbete, vi undervisar de som kan inte läsa och skriva. Och en del av dem brukar komma och bli nya omvändelse. Vi har också barnhemmet på Kiremba. Vi har 80 små barn som har kommit genom att de har förlorat deras mamma. Det har varit också stor välsignelse för församlingen. I Gakwende det är ett post till Kiremba. Vi har också vi har handikappat barn som är handikappade, de är 69 barn. Också det har varit också stor välsignelse genom den här arbetet i Gakwende. Så vi tackar Gud för detta. Vi tackar mycket församling här som hjälper Gakwende att gå vidare. Vi ger gärna begära att ni kan fortsätta och lägga till och hjälpa till med de här ungdomar som har problem, som är handikappade. Genom att ni har startat det arbetet, ni ska fortsätta tills ni slutar. Gud välsigne er. Som ni har hört, jag brukar gå överallt och evangelisera Guds ord. Det finns väckelse överallt. Det är ganska många som söker Herren. Det finns ordet som församling skickat med mig till er. Det är Uppenbarelseboken. Uppenbarelseboken, första kapitel. Uppenbarelseboken och vers 7. Se, han kommer med molnen, och varje ögon ska se honom, också dem som har genomborrat honom, och alla jordens stammar ska brista ut i klagan för hans skull. Ja, amen. Det är någonting som vi väntar på, det är Jesus tillkommelse. Han ska komma och lösa olika problem, olika frågor. Vårt land har stor problem. Men vi vet i slutet vi ska se Jesus. Om vi ser Jesus, han ska lösa alla problem. Det är den versen som de skickar med oss till er. Gud har välsignat er. Genom den här välsignelsen i slutet, vi har samma slutet. Det är att möta Jesus, träffa, se Jesus. Ni får vänta att vi ska möta honom, se honom. Och när vi ska möta honom, det ska bli annorlunda, nya saker. Gud välsigne er.
fråga om inte... turagushima Yesu, turagushima kubw'imbabazi zawe. Vi tackar för din nåd. Turagushimira kwa muri ishengero ry'i Philadelphia. Vi tackar dig för att vi är här ibland din församling här i Philadelphia. Byarakoze neza. Vi fick använda den här församlingen. Byaratungikiye ubutumwa bwiza. De har skickat Guds ord till oss. Twabaye umugisha. Det har varit stor välsignelse för oss. Twarahezagiwe. Vi har fått välsignelse. None mwami natwe turacabaheza. Och vi vill också välsigna dem. Ubaha umugisha Mana. Ge dem välsignelse. Ibintu byose mwisi birahinduka. Allt som finns här på jorden kan bli ändras. Ariko ikitazohinduka. Men någonting som ska hålla, ijambo ryawe. det är ditt ord. Turabasengeye. Vi ber för dem. Ubaha umugisha. Vi får fortsätta att välsigna dem. Att de ska komma ihåg vad Herren fick använda dem. Vi är jätteglada. Vi är glada att de ska komma tillbaka. Och när de kommer, alla ska vi bli glada. Alla som tog emot ditt ord, vi är jätteglada att de ska komma tillbaka. Att Herren ska välsigna den här församlingen. Att de kan fortsätta med den här kallelsen som de gav till dem. Att skicka evangelium. Vi tackar mycket Gud. Och vi ber i Jesu namn. Det finns någonting som jag hade glömt att tala. Vi vet att ni räknar mycket med tiden. Det är att tacka er. Vi vill tacka mycket er. Hur ni kunde komma med evangelium, Guds ord. Guds ord är en levande ord. Det har kommit från Belgien. Och de kom med de som hade makt där. Men någon som har kommit härifrån, som kommer till Wikiremba, allt som han fick skeda göra, det fortsätter, det hjälper. Det har varit stor välsignelse i hela landet. Vi har stor kyrkan. Vi kan sitta till ungefär 15 000. Och det går vidare. Om jag tittar och ser alla som samlar, jag kommer ihåg direkt ni som är svenskarna. Det finns församlingar från Amerika. Men deras församlingar, det går inte, det växer inte. Men ordet härifrån, det var levande ordet. Vi bejaknar och tackar er och tackar Gud. Och Herren också ska upphöja er. Gud välsigna er. Umwungere wambere w'ishengero Wikiremba murakoze cyane. Tack så mycket förståndare i Wikiremba. Imana ibahesagire. Gud välsigne dig.